Hej allihopa! Hallå! Jag sitter och jobbar. Här är min dator. En dator. Min dator. Jag jobbar. Telefonen ringer. Vem är det som ringer? Titta. Marie. Hej Anastasia, det är Marie. Hej Marie, det var länge sedan. Ja, det var det. Hur mår du? Hur mår familjen? Vi mår bra. Hur mår ni? Är alla friska? Ja, vi mår också bra. Jag vill önska dig och din familj en riktigt god jul och ett gott nytt år. Tack snälla Marie. Detsamma. God jul och gott nytt år. Tack Anastasia. Hälsa familjen. Hälsa din familj. Hej då. Hej då! Det var Marie, min kompis. Hon är också lärare. Lärare i svenska. I svenska som andra språk. Hon har också en kanal på YouTube. Titta där. Där är hon. Gå in och kika. Det finns många videor där. Många. Vad roligt att hon har ringt. Jättekul. Verkligen. Men jag måste fortsätta jobba. Tack för att du har tittat. Besök gärna Maries kanal. Hoppas att du gillar den. Vi ses i nästa video. Hejdå! God jul!